قال يتبرا افتر شو من كان اوفاز فينسكا هانيا كونتاكتر فو خشتلسي فور هور ديت فينسكا سوم هلت فونجيرا Sen är det ju så att Sverige, 7 av 10 jobb får man genom nätverk eller kontakter. Hur ska du lära känna någon om du då inte träffar människor som sitter på de här kontakterna? Jag behövde nå en punkt när jag själv kände så här, nej men om någon ska göra någonting då blir det jag som får göra det. Och det här kommer ju inte av att här, åh det här, nu ska jag ha det här som jobb och fortsätta. Det bara, här ser jag ett problem, det här är en väldigt enkel lösning. Jag skriver ut blanketter på en printer på skolan, klipper ihop dem, delar ut dem i en klass. Fotar, lägger upp på Facebook och Instagram, vill någon äta middag med mina elever. Det var ju liksom starten på Integrationsdepartementet. Det kostade inte mig ett öre. Var modig. Gör det du känner för att göra. Och framförallt förstå att göra saker för andra ger dig så enormt mycket mer tillfredsställelse än att göra saker som bara görs för dig.